Hej, letar du också efter djurmat? Ja, jag behöver mat till min katt och hund. Vad heter de? Katten heter Maja och hunden heter Max. Fina namn. Vilken ras är din hund? Max är en labrador. Han är väldigt snäll. Och Maja, vilken färg har hon? Hon är svart med vita tassar. Åh, så söt. Har du haft dem länge? Ja, Max i 5 år och Maja i 3. Jag har också djur, men lite ovanliga. Jaså, vad har du för djur? Jag har 2 marsvin, en kanin och en sköldpadda. Oj, det var många. Vad heter de? Marsvinen heter Tindra och Blixtra. Kaninens namn är Snöflinga och sköldpaddan heter Gustav. Hur länge har du haft dem? Marsvinen i 1 år, kaninen i 2 år. Gustav har jag haft i nästan 8 år. Oj, lever sköldpaddor så länge? Ja, vissa kan leva i över 30 år. Det visste jag inte. Vad äter Gustav? Han gillar sallad och gurka mest. Äter han aldrig djurmat? Nej, bara grönsaker och ibland lite frukt. Max älskar hundmat men ibland får han köttbullar. Haha, gillar Maja kattgodis? Ja, hon älskar tonfisk och kattgodis. Ger du godis till dina djur ofta? Nej, bara ibland. För mycket är inte bra. Jag håller med. Mina marsvin får ibland morötter. Tycker de om morötter? Ja, de älskar det. De tjuter när de hör påsen. Roligt. Hur ofta måste du mata dem? Marsvinen får mat 2 gånger om dagen. Kanin och sköldpadda får också mat på morgonen. Max och Maja äter också på morgonen och kvällen. Var bor dina djur hemma? Marsvinen har en bur i vardagsrummet. Snöflinga har ett eget rum och Gustav bor i ett terrarium. Oj, har du mycket plats hemma? Inte så stort, men jag har ordnat plats till alla. Vad säger dina grannar om alla djur? De tycker det är spännande. Barnen i huset vill ofta komma och titta. Vad roligt! Brukar du visa dem djuren? Ja, ibland får de hälsa på Snöflinga. Mina grannar gillar Max, han hälsar alltid glatt. Maja är lite skyggare och gömmer sig ofta. Katter är ofta så. Kaniner är också blyga ibland. Men Snöflinga gillar att bli klappad. Max älskar att leka med tennisbollar. Vad leker Maja med? Hon leker mest med garnbollar och lådor. Jag köpte en tunnel till mina marsvin här. Fungerar den bra? Ja, de älskar att springa igenom tunneln. Jag funderar på att köpa ett nytt koppel till Max. Finns det många att välja på här? Ja, många färger och storlekar. Jag behöver köpa hö till kaninen. Har du sett var det finns? Ja, det är där borta bredvid fågelmaten. Tack. Behöver du också kattmat idag? Ja, Maja börjar få slut på sin mat. Jag brukar köpa pellets till marsvinen här. Kostar det mycket? Nej, inte så farligt. Cirka 50 kronor per påse. Det låter prisvärt. Hundmat är dyrare. Hur mycket äter Max varje dag? Cirka 3 deciliter torrfoder om dagen. Mina djur äter mycket mindre. Ja, Max är ganska stor faktiskt. Tar du med honom ut på långa promenader? Ja, vi går till parken varje dag. Det gillar han säkert. Ja, han blir glad när han ser kopplet. Jag tar ut Snöflinga i koppel ibland. Går det bra att gå med kanin? Ja, men bara när det är lugnt ute.
Hur är det med sköldpaddan? Får han gå ute? Bara på sommaren, annars är det för kallt. Smart. Max vill alltid ut oavsett väder. Mina djur gillar värme, särskilt Gustav. Sover dina djur på natten? Ja, alla sover på natten, men marsvinen är ibland vakna. Maja sover på min säng varje natt. Snöflinga sover i sin bur, men ibland hoppar hon ut. Är inte det jobbigt? Nej, hon kommer alltid tillbaka. Max väcker mig ibland på morgonen. Hur då? Han slickar min hand tills jag vaknar. Så gulligt. Snöflinga hoppar på min mage ibland. Har du någonsin funderat på att skaffa hund eller katt? Ja, men jag har inte plats för fler djur. Förstår det. 2 djur räcker för mig. Mina kompisar tycker jag har ett zoo hemma. Haha, men det är ju roligt med djur. Ja, det är det verkligen. Blir du aldrig trött på att städa efter dem? Jo, ibland, men det är värt besväret. Jag måste dammsuga varje dag på grund av Max. Marsvinen stökar också ner ibland. Tar du med dina djur till veterinären ofta? Nej, bara om de är sjuka. Du då? Max och Maja får årliga kontroller. Bra, det är viktigt med hälsan. Ja, det är det. Har du försäkring på dina djur? Bara på kaninen och sköldpaddan. Jag har för både hund och katt. Har du någonsin varit här i butiken förut? Ja, jag handlar oftast här. Jag tycker personalen är hjälpsam. Ja, de kan mycket om djur. Jag fick tips om nytt hö till Snöflinga här. Jag fick råd om hundfoder för känslig mage. Ska du köpa något speciellt idag? Ja, ett nytt leksaksben till Max. Mina djur gillar prassliga leksaker. Kanske ska jag köpa en leksak till Maja också. Det tycker jag. Katter älskar nya saker. Ja, hon blir alltid nyfiken på något nytt. Vilken stad bor du i? Jag bor i Västerås. Du då? Jag bor i Uppsala, men jag jobbar här nära. Kul. Kommer du hit ofta? Ja, ungefär en gång i månaden. Jag också. Det är bra utbud här. Ja, verkligen. Jag hittar alltid något nytt. Vill du ha hjälp att bära något? Nej tack, jag har inte så mycket idag. Okej, men säg till om du behöver hjälp. Tack, det var snällt. Har du några planer för helgen? Jag ska städa burarna och gå till parken. Jag och Max ska på långpromenad. Hoppas ni får fint väder. Tack detsamma. Nu ska jag hitta höet. Ha en fin dag. Detsamma. Lycka till med alla djuren. Tack, hej då. Hej då!